kanske största utmaningarna var att jag var hemskt ensam. Jag är hemskt dålig på att fråga efter hjälp överhuvudtaget. Men att när sen Tristan var kanske en månad så då började jag träffa andra mammor. Och så. Att jag var inte ensam mer, jag tänkte att jag är inte den enda som går igenom det här samma. Väldigt sådär mystiskt att ha någon fast i en hela tiden, men att samtidigt väldigt naturligt. Jag visste kanske inte riktigt vart jag skulle vända mig, så att kanske tog det slut lite snabbare än vad det skulle ha behövt. Kanske skulle våga mera nu fråga faktiskt efter hjälp, men att jag tänkte också som så att om det inte går så går det inte, att jag tänker inte ha någon stress över det, för det är för jobbigt annars också att vara ny förälder. Det var jag hade svårt med, kanske det där offentliga, men ingen kanske inte var riktigt min grej då först, att det kändes väldigt för intimt på något vis, men nu har jag kanske inte samma, att jag bryr mig så hemskt mycket. Och man känner ju att man måste, när barn är hungrig så tar man matar där vart man är. På något sätt allt kom bara mycket enklare igång den här gången. Det där fokuset inte kanske direkt bara på det där amningen. Det känns ljuvligt nu kan vi säga att amma. Det känns mera den här gången att jag faktiskt nu vill satsa på den här amningen. Att det var så nytt förra gången. Och kanske ännu mera gå enligt barnets villkor. Att det kanske inser nu den här gången. Det är inte för evigt. Att kanske mer ta vara på den här amningstiden. Så. Ja, amningsfred för mig kanske just betyder det här att man får mata sitt barn var man vill och när man vill, hur man vill, och att ingen annan ska ha någonting att säga om saken. Och sen också det där att om det inte funkar med amning, att flaska är helt ok. Att det är kanske det som jag tycker är det viktigaste. Och att vill man fortsätta så ska det finnas hjälp, men att jag har åtminstone en inställning att går det inte så går det inte. Och det är det som jag vill att man ska respektera. Jag skulle kanske vilja ge ett råd att inte lyssna på så mycket råd. Man känner nog på själv hur det är bäst och hur man själv vill göra det.